Andreas Folke, ordförande i FBC Kammarsund. Hur mår du en dag som denna? Ja, så just nu är det ju fantastiskt efter denna fina prestation med 7-0 hemmavinst. Det är ju fantastiskt, måste man säga. Men igår var det tyngre. Men totalt sett är det ju otroligt kul att vara på cup och sova på madrass och hänga. Du är ju tränare också, får vi säga, för ett av ungdomslagen här. Har du varit på Gotia någon gång tidigare? Ja, det har ju varit. Det är kanske 7:e gången. Så att det är, man har många barn, då får man åka många gånger. Det är lika roligt varje gång. Vad är det som du och barnen uppskattar mest, tror du, med att vara iväg på turnering så här? Ja, det är nog olika från barn till barn, tror jag. Men en del är här för att vinna. Men den stora delen är ju trots allt att hänga med sina kompisar och bara uppleva. Det är ju ändå 4 dagar tillsammans, så alla är trötta oavsett om man vinner eller förlorar. Men upplevelsen, och så bor vi alla, hela föreningen, i samma hus och samma våningsplan och umgås över hela, alla lag, det är det som är det roligaste i det här. Det, vi har ett mål att komma så långt som möjligt. Vi gör det vår absolut bästa i varje match för att vinna, givetvis. Men vi alla spelar ju som ungefär lika mycket och alla kämpar och tar i. Och sen får vi se. Vinner vi som ett lag, och förlorar vi, då förlorar vi som ett lag. Ja, lycka till imorgon och på söndag. Stort tack.